Med Rockin' Around the Christmas Tree här i Musikhjälpen, live från Nu era kärlekens torg i Linköping. Är det så man säger? Linköping. Är det rätt Linköpingsbor? Vi får kanske kolla, men nej. Men vet ni vad, det känns bättre. Göteborg, Malmö, Uppsala. Ingen har kunnat uppfatta hur perfekta vi är på dialekter i den stad som vi befinner oss. Så, nu har jag sagt det. Det var någonting mer som jag skulle... Just det! Besök. Men hallå! Hej och välkommen tillbaks. Vår efterlängtade vän. Pärlan, a.k.a. pappa. Jag har förstått att ni har slut på pärlor i fabriken. Alltså, vi har gjort så mycket flaggor. Vi har flaggerat det. Och då ska vi fylla på lite. Jag ska uppdatera er lite också, tänkte jag. Ja, låt oss höra. Nu för nya lyssnare. Vem är du då? Johan, pappas pärlor. Jag är här och stryker och leker med er den här veckan. Mm. Jag har även lite egna pryttlar på gemandet har vi se där under dagen. Ja. Så det jag är här för nu egentligen är att uppdatera lite på hur ert projekt går. Ja, vi har ju fått ett uppdrag i att göra massa flaggor. Så är det. Och för att ni ska få pärlor så kan vi, eller vill vi, att lyssnarna / tittarna ska lägga upp sina pärlpattor egna. Just det, ska vi se. Jag undrar vilken kamera vi ska spara. Jag ger den till er helt enkelt. Är det en kamera där? Ja, nu tog jag över bildproducentens jobb. Och bildproducenten är det som väljer kamerorna. Ja. Så! Men du visar alltså, nu just nu visar du upp bilder helt enkelt på... Hur det ser ut på sociala medier när de här bilderna läggs upp jämte varandra. Jättefint fotat. Jag har ett exempel här från Erik Josef Patrik Stillers som har gjort en liten brandman. Oj, vad fint! Jessica Dorothea, brickor och en väldigt fin klänning. Ja, jättefin. Tove K har en... Det är en prickig klänning kan jag säga till alla radiolyssnare. Och glasögon. Fantastiskt frippa på den här alltså. Är det lite bebis? Det låter ju osagt när jag skapar. Mm. Nej, det är... i alla fall. Och en katt slutligtvis som har bärt sig själv. Yoshi for days. Så att alla de här grejerna har man lagt upp under hashtaggen Pärlar för MH15. Stämmer alldeles utmärkt. Vi är uppe någonting 290 figurer än så länge. På så första natten. Hur mycket pärlor får vi per figur? 5. Fem pärlor per figur. Så vi behöver typ 6000 bilder. Ja, jag har 1500 pärlor till här nu. Ja, det är så sjukt att det inte ser så mycket ut. Ja, alltså, men ni har nog 10 flaggor här. Men ni måste be lyssnarna / tittarna om att göra fler figurer. Ja, och då gör vi en specifik shoutout till typ förskolor. Förskoleklasser, kanske lågstadie, mellanstadie, högstadie, universitet, alla hemma, alla som är utomlands, alla som lyssnar, om ni har tid. Jag säger till alla pappor, ta fram jag stryken och sätt igång med kidsen, det är grymt kul att leka tillsammans. Ja. Verkligen, och det är ju också, jag sitter lite i låsarna och pärlar nu, alltså det är jäkligt avkopplande. Ja, det är ju terapiarbete, sen har man fått någonting i slutet med också fredet. Men du har en till grej att berätta om. Det har jag, det är en liten uppdatering. Ni har ju gjort där nu, 4-5 flaggor där borta som jag ska ta ut och stryka. Fyra stycken. Ni måste komma ihåg vilka det är. För de här 60 flaggorna som ni gör ska ni också koppla med taglinen. Ingen ska bara fri under klimatet på det språk som flaggan är. Vad var det jag sa till dig, Linnea? Vad var det jag sa till dig alldeles nyss? Right. Jag sa till dig, säg inte att du vill lära dig saker, för det är sånt man använder emot det. Är det Linneas uppgift specifikt? Ja, jag tror att jag faktiskt. Kruxet är, Google Translate är grymt förbjudet. Man får dock ringa en vän eller ta hjälp av lyssnarna. Okej, vänta. Vad är det för att vi ska säga ingen språk för under klimatet på den flaggans språk? Yes, så 60 språk ska kopplas till de här 60 flaggorna. Taglinen ska uppsättas. Det låter jag vara osagt. Så länge texten stämmer så försöker vi uttala den efteråt. Men börja jag... med att uppdatera alla era lyssnare och tittare. Att de ska hjälpa er. Varje flagga ni gör, ta en bild, snacka om dem så att ni får in texten. Det räcker välja om flaggor. Här är England, här är Australien. Det är ju jättehärligt för vi har ju liksom börjat välja de här. Åh, det här var en jättevacker flagga. Men jag tycker att jag ska fortsätta med det. Det är roligare att göra roliga flaggor. Och sen efteråt så blir det lite meditativt arbete för er lyssnare. Okej, så hur långt, alltså när ska det här redovisas? Ja, ni har ju veckan på er. Okej. 60 flaggor, 60 taglines, 60 språk. Okej, alla lyssnare. Jag hoppas att...
Va? Vad tänkte du säga? 2000 figurer. 2000 figurer, hur många fått in? 200 stycken. Okej. Varför känner du att det är kul, eller varför känner du att det är viktigt att vara med? Ja, men det är ju, alltså, det känns bara, det är ju viktigt. Mm. Det är inte ens någonting som känns, det är ju bara viktigt. Det gör ju stor förändring varje år, liksom. Man ser ju det och man följer det själv och sådär. Man kollar på det här och man fattar att det är en väldigt stor grej. Mm. Och då känns det jäkligt kul att få vara med. Och hoppas att min grej, som jag har skänkt också, ja, kan typ... Jag kände att det var min cue. Jaha, det var din cue. Ja, du har den här. Du ser. Här var alltså en tavla. Wow! En bild föreställande en skön kvinna. Mm. Jag, mig. Och här har jag skrivit min stora sorg. Jag blev jättemissnöjd med så här, autografen. Men det är det fint eller? Var ser man att för jag... Ja men alltså vadå, här är autografen. Ah! Min stora sorg, det är jag som är min stora sorg. Jo, jo, men jag tänkte att jag kanske skriver med sitt namn. Nej men, ja, exakt. Nej, nej. Jag vet inte hur, jag är komiker, vi jobbar med våra egna namn, det finns liksom inga. Men jag tänkte faktiskt på det, alltså just med tanke på att du har skrivit under med min stora sorg. För Anso heter det ju privat, men det känns ju ändå som att, alltså det här är ju på något sätt, det är så mycket ett artisteri, ett konstnärskap. Ja, precis. Verkligen. På något sätt. Och det är fler inblandade. Alltså, min stora sorg är ju ändå jag liksom, som artisten Anso Lundin. Men vi är liksom tre stycken som jobbar tillsammans med också visuella också. Och de är ju verkligen en del av min stora sorg. Och bilder är väldigt liksom, en stor del av det vi gör. Precis. Så därför känner jag också att en bild. Ta en bra grej, för att det är väldigt talande för hur vi jobbar. Liksom. Framförallt så är det inte bara en bild, utan det är ett konstverk! Ja. Ett sånt man ska ha på väggen och skryta till sina kompisar. Visst. Nej, jag köpte det på butiken. Det är ju one of a kind faktiskt. Det finns ju bara ett ex. Det finns verkligen bara vissa ett. Säger Mona Lisa, jag säger mer värd än så. Mm. Ja, men den är riktigt schysst. Tack. Jag ska se min rumpa här, för ni som lyssnar i radion. Mm. Så ser man en del av min rumpa. Man ser även min mage. Man ser mitt bröst, man ser... Inte riktigt vårtgården, den liksom skymtar den. Den är tasteful som man säger. Ja. Ja, smakfull på svenska. Mm. Men skulle du också vilja bjuda på en till låt? Ja, det ska jag. Den heter Min stora sorg. Och då kommer den här i Musikhjälpen. Live från Kärlekens torg i Linköp. Nej, jag vet inte. Vänta. Gotta go down. Bäst på torget hittills. Ja, det är ni. Ja. Ja, ni skulle också kunna vara bäst på torget om ni dansar lite. Flaggen. Estland. Ja, bra Estland. Downtown. Lyssna på Musikhjälpen i P3 och SVT Play där vi befinner oss. Downtown, Linköping, Kärlekens torg. Så är det. Ja. Är det bra stämning på torget? Ja! Och där fick vi besök också. Nej men hej! Ställ dig där. Introduce yourselves. Hej! Vänta. Häft, tack. Så. Du vet ju vem jag är. Ja, men, alla kanske inte vet. Jag i världen. Jag är Farah Eriksén. Det här är Oscar Sia och hey. Kommer från relationsradion i P3. Ja, och... Men det är väl inte därför ni är här? Nej, alltså det var någon som ringde igår och bara, hej, vad gör du? Ja, ingenting. Hur ser det ut för dig mellan den 14 och 19? Jag tänkte baka lite sånt. Jag bara ville komma till Linköping. Ja, för att ta med en kompis. Mm. Och då blev det jag. Ja. Och ni är alltså årets folkets ambassadören. Ja! Du får med så därför. Nej, det är en stum applåd. Det är den. Ja. Hur känns det? Det känns skitroligt, jag är onsdagen. Ja, vi är jättepeppade. Oskar kanske har smsat mig 50 gånger sedan igår kväll. Mm. Så jag vet inte så mycket sen för dig. Jag inte kan besvara. Ja, okej. Okay. Mm. Men har du några frågor redan nu, något du undrar över, så kan du ta det med din producent. Så att er bostadsplats är inrätt. Jag har fixat en stol och en pall. Pallen fick jag info om att jag skulle sitta på pallen. Ja, vi röstar oss. Det finns lite technology och grejer, så koppla in er. Sätt igång. Ja. Människorna håller på att engagera sig över hela Sverige. Och nu är ni helt enkelt deras röst. Om vi undrar, vad händer i Sverige? Ja, då kommer vi få veta det igenom er. Så, get on to it. Vi sätter igång direkt. Vi ser det. Vi älskar musik.
Varannan sekund tvingas någon lämna sitt hem på grund av en klimatrelaterad katastrof. Önska en låt och få en lite bättre värld på köpet. Musikhjälpen i P3 och SVT Play. Lille Linnea, Gina och Kodjo. P3. Det har ju varit jättemycket tjat på torget här ute i Försäljningsstolen. Det finns någon kärlek, så här kommer en kärlekslåt.